Vad skulle du gjort om du fick ett mejl där det på ämnesraden står “till åtalad” och som sen uppmanar dig att klicka på en länk för att få veta anklagelserna mot dig och för att få information om ett rättsfall där du står som misstänkt. Kanske skulle du bli misstänksam och kolla upp mejlet eller skulle du kanske klicka på länken. Om det sista alternativet är vad du skulle gjort i denna situation borde du tänka om. Domstolsverket varnar nämligen för bluffmail som låser din dator tills du betalar för att låsa upp den. Det ser ut som att mejlet kommer från Domstolsverket men istället är det bluffmakare som ligger bakom mejlet. Klickar du på länken i mejlet så riskerar du att drabbas av ett virus som låser enheten och du kan inte använda den förrän du betalat en summa pengar.